11, 36 faktorisera så mycket som möjligt. Okay? Vi har A. Vi har 2. X upp till 2. Så det är 8. Och då har vi det är inte kvadrat. Det är inte kvadrat. Så vi kan göra så att vi har 2x upp till 2. Och det här är negativ 4 multiplicerat med 2. Så har vi 2 där. Så har vi 2. Så har vi 2 multiplicerat med x upp till 2. Så det är 4. Nu är det både kvadrater. Så har vi 2. Då är det konjugata. Konjugatregeln som vi ska använda. Därför är det skillnaden mellan 2 kvadrater. Så är det x plus 2, x minus 2. Alltså roten ur 4 då, om man säger så. Vi tittar på b. 36 är vi. 3a upp till 2 minus 12a upp till b upp till 2. Ja, det är inte a. Som vi har sett igen, den här är bara 3a upp till 2. Och den här är negativ 4b upp till 2 multiplicerat med 3. Så har vi 3 först som är gemensamt. Så har vi a upp till 2, så 3 med 4b upp till 2. Som du ser är det skillnaden av 2 kvadrater. Det betyder vi måste ha konjugat. Regeln. Ja, motsatsen då. Så är a plus 2b. A minus 2b. Vi tar c. C har vi x upp till 2 minus 14xy. Adderar med 49. 49. I upp till 2. Här är 7. Den här är 7 upp till 2. I upp till 2. Det är kvadrat. Det här är också kvadrat. Det betyder om vi kan hitta negativ 2. Eller hur? Och sen det första. X. Sen det sista. 7i. Är det 14? Det går bra. Så vår faktor nu är x subtraherar med 7 i kvadrat. Ja, parentes i kvadrat då. Okej, d. Vad är d? 36. Vi har 50. A upp till 2. Adderar med 40. A. Adderar med 8. 50 kan vara 2 gånger 25. 25a. Och 40 är 20 multiplicerat med 2. Ser vi a. Och 8 är 4 gånger 2. Så har vi 2. Där. Så har vi 2. Först 2. Och har vi 25. A upp till 2. Adderar med 20a. Adderar med 4. Och det är en kvadrat. 25 är en kvadrat. A upp till 2. Det är kvadrat. 4 är en kvadrat också. Så om vi kan hitta den här mitten nu då. Det här är 2 gånger 2. Så har vi 2. Multiplicerar med det första. Det här är 5. A multiplicerar med 5a. Så om vi kan hitta 5a där. Och det här är 2 gånger 2 multiplicerat med 2. Så har vi 20. 2 gånger 5 är 10 multiplicerat med 2 är 20. Och det går. Så det blir konjugat, nej inte konjugat, kvadreringsregeln som gäller. Så har vi 5 adderar med 2 i parentes i kvadrat.